Tjena allihopa och välkomna till en ny video. Jag har inte laddat upp jättelänge för att jag inte haft tid och sånt. Jag har nått 200 prenumeranter precis och det är helt sjukt. Så för att tacka er så ska jag göra en Q&A. I den här videon så vill jag att ni skriver så många kommentarer som möjligt. Eller inte kommentarer men frågor. Och fråga om vad ni vill. Typ hur gammal jag är, vart jag bor, varför jag börjar med YouTube eller något sånt där. Liksom bara fråga vad som helst. Ni är ändå 200 personer så att ni borde ju kunna fråga ganska många frågor. Jag vill också tacka för alla som prenumererar och allt sånt. Det är helt sjukt att ni prenumererar och allting för jag suger. Så som sagt, skriv så många frågor som möjligt i kommentaren, kommentarsfältet eller ja. Så kommer jag svara på de frågorna om några veckor. Så ha det bra, vi ses.